Ja, sådär. Tjena, tjena. Hur här är. Och vi sätter igång att dansa. Det är snyggt. Okej, vi ska visst smyga här. Och jag springer. Okej. Han ska skjuta. Good night. Bra. Wow, du var nära mig, ja. Okej, vi går lite närmare här. Hoppas ni uppskattar att jag kommer köra igenom den här serien. Jag tror faktiskt jag kommer köra igenom den om det inte händer något. Men annars lovar jag typ att köra igenom spelet. Varför har alla den kanalen på? Alltså typ så titta på en gubbe som bara fingrar fram och tillbaka. Dålig kanal. Och spela dem. Fan, spela inget. Jävla data! Jag dog! Tänk om du kör, typ, är med här på Call of Duty och sen typ kör ett Call of Duty-spel bara på datorn. Vad fan, jag dog! Ska jag in här? Nej. Fan, ska jag göra? Ah, där var ju han, okej. Ska vi hit då? Var det inte någon? Nej, det är så många. Det var dem. Okej, jag gillar att ladda om. Titt ut! Oj, san, hoppsan. Sorry för det där. Det är en som pratar med mig. Vad gör han nu då? Viftar med händerna. Jag kan lägga sexan. Vad är detta? Okej, jag vet inte varför jag skulle sätta ut dem där. Jag vet inte ens vad det är. Den här snipern är ganska bra tycker jag i alla fall. Ja, det var inte ens den här, vad bra. Ska vi se. Nej, jag råkar skjuta han, sorry. Sorry att jag råkar skjuta dig. Kolla, jag råkar skjuta så går han typ helt normalt. Jävla tjumma alltså. Fint koll. Gå då för i helvete. Fan, jag ska ta och springa lite. You smell that? Yeah, camera off. Ska vi springa på? Ah, där var det någon, ja. Welcome to the new Russia, Captain Price. Han verkar vara god, ja. Du är fan längre än mig, ditt hjälpund. Ska jag skjuta det, eller? Får han inte det, huh? Not so fast. Remember Beirut? You're with us. Spring, soldater! I guess I owe you one. Spring, spring, spring till pepparkakland. Okej. Avsnitt 4 blir det då. Idag. Eller. Ja, samma sak. Just det. Fan, jag hatar det uppdraget. Ja, typ när jag körde lite igår. Så visste jag inte vad fan jag skulle göra. Jag bara. What? Jag kom fan inte på vad jag skulle. Yes, nu får jag den här platsen. Dö. Fuck, dö. I helvete, fan. Jag är så jävla dålig. Där är en person.
machine gunners in the window, so Kamarov's men can storm the building. So, take out the machine gunners in the windows. Ja, det är helvete. Varför kan jag ge kytte som fan här? So, hit those machine gunners, 10 o'clock low. Hallå, du. Behöver med oss, vi har en tvung. Ja, och jag gillar att typ ladda om ganska ofta så att jag har liksom. Så när det verkligen gäller så har jag typ skott. Jag ser ingen där. Okej. De är oss. Visst, det är de. Okej, då tar vi och springer ner den. Nej, men akta på dig. Yes. Okej, okay, go. Okej. Okay. Way. Gå då, fan, innan jag skjuter dig igen. Igen. Här ska man inte få någon igen. Ja, just det, det här. Fan, detta vill jag inte köra nu. Så det här tar vi i nästa avsnitt. Det blev ett ganska kort avsnitt, men skitsamma. Men det här tar vi i nästa avsnitt. Hej då!